Per Bolund. Vem är bruten här? Vem menar du är brun? Du pratar om de blåbruna. Vem är brun? Vem är brun? De blåbruna är... Vem är brun? Jag kan svara på den frågan om det. Ja, gör det då. Ja. Blåbrun är ett etablerat begrepp för just konservativa partier. Vem är brun? Jag jobbar med högerpopulistiska partier. Vem är brun? Jag skulle säga... Ditt parti är ett högerpopulistiskt parti. Kallar du mig för nazist? Blå, högerpopulist. Kallar mig för nazist? Jimmie Åkesson, vi tar det, jag förstår du. Nej, jag vet inte. Vi tar det en. Man kan inte på måndag med det här ännu. Vi tar det en i taget. Det är ju ingen hemlighet att Sverigedemokraterna har sitt ursprung från svenska nazister. Är jag nazist? Det vet vi ju. Men blåbrun är ju etablerat. Det finns ju med i Kalla Bolund. Det finns också en förklaring vad det innebär. Jag har aldrig kallat Jimmie Åkesson för nazist, men däremot har man Sverigedemokraterna Det finns bara en enda sak som färgen brun betyder. Nej. Det är att man är nazist i de här sammanhangen. Så du kallar inte mig nazist? Nej. Kan du då sluta och kasta den?